gädda, en mört, harr och abborre. Är det ens möjligt på en dags fiske? Är det för jävla träsk? Det är alltså nästan ogåbart liksom. I kvällens avsnitt av Challenge Unknown utmanas teamen till max, både taktiskt och fysiskt. Men det är ju bara att kämpa. Vad ska vi annars göra, Erik? Det enda jag har med mig nu är en karta med en knappnål och det är snabbast dit som gäller. Klockan är 05:30 och teamen de ligger just nu och sover och tror att de ska få sovmorgon. Men det kommer jag ändra på. Det här är Challenge Unknown. Nu kör vi. Grabbar, det är dags att komma upp. Ni har knappnål i chatten och det är snabbast till platsen som gäller. Skynda er, packa era fiskeprylar. Det är ingenting att vänta på. Vi kör! Härligt! Delfors! De har väckt oss. Vi ska packa ihop oss på en gång och dra. Okej. Nu ska vi dra och fiska. Idag är det blixtstart. Så det här blir nice. Får vi se vad det vi ska hitta på. Inte en aning som vanligt, men det kul blir det såklart. Bra. Ja, för fan. Nu drar jag. Johan, är det båtarna med? Ja, båtarna med. Hoppa in, fel sida Mackan, fel sida. Kör nu. Har vi glömt då? Nej då. Så. Jag tror din jacka är med. Ja. Vänster nere. Jävlar. Vaknade för 5 minuter sedan. Ja. Jag tror han drev med oss först. Hej Johan. Ja. Vi är ju för fan de hungriga vargarna nu. Jagar de jävlarna. Ja, nu måste vi ta dem. Vad händer? Får se. Välkommen till The Challenge Unknown. Sjön där vi finner välkänt vatten som lockat många specimensfiskare i månaden. Sjön är känd för sina stora mörtar. Men förutom mörtar finns det även mycket stor gädda och därför har ni möjlighet att slå flera flugor i en smäll. Det första challenge är att fånga en mört på 400 gram med hjälp av utrustning som ligger i båten. Men ni får självklart börja fylla pappret med gäddor om ni vill. Klarar ni inte av denna utmaning innan klockan 10 förlorar ni chansen till 5 extra centimeter och får automatiskt nästa utmaning av fotografen. Alltså, vet du? Kom. Alltså jag är inte helt säker på att vi ens behöver ha en båt för att få en mört i det här vattnet. Så att vi skulle kunna lika gärna gå från land. Här har vi mäsk, majs. Här har vi feeder, utlopp. Där kommer det vara fullt i mört. Ja. Vi tar varsin spö, vi låter båten vara här. Vi går dit, mäskar, kör ner en feeder och en flöte och så kör vi. Vi skiter lägger i båten. Nu tar vi den där mörten. På 400 gram, det är en stor mört. Ja, jag har inte fått så många mörtar med 400, det kan jag säga. Där vi är, detta området är sjukt känt för sina stora mörtar. Men vi får se om vi klarar det. Nej, vi måste ha en våg. Tar du med dig den som börjar gå och knyter? Jag har delat ut första utmaningen och reglerna är enkla men uppgiften betydligt tuffare. Nu gäller det att fånga en mört på 400 gram snabbast möjligt för att sen dra vidare på nästa äventyr. Teamen de väljer 2 olika strategier. ABU Lawrence letar mörtarna från båt och Rappala de chansar från land. Ja, tyvärr ser det inte lika hett ut som jag hade hoppats på. Vi har ett utlopp som går ut. Det är kallt i vattnet. Mörten brukar gå ner lite djupare då, eller kring vassar. Jag måste kolla hur det ser ut. Ja, det är lite för grunt, tror jag. För att de ska vara här utanför nu. Skit. Vad tycker du? Ska vi testa här utanför? Vi testar här lite grann nu när vi har prövat. Det är en mört. Vi kör. Fan vad bra Tobbe att du hade tunn flåkarbord med dig. Ja, jag vet. Jag har ju 0,14. Medan Tobbe kör här till platsen så håller jag på att rigga upp ett paternostertackel. Jag har ju specimenfiskat en del så... Men feeder, ett bottenmeter kan man säga. Vi är ju gottegrisar precis som alla på jorden. Så att vi ska använda majsvattnet till att blanda mäsket.
Nu kör ni inte över min feeder för då kommer jag fan och äter upp er. Men som sagt, jag tror inte de står så här grunt. Jag vet att det är tillräckligt svårt på sommarna. Och jag tror absolut att de har rört sig utåt nu. Men kör. Och nu har jag en, Holger. Ja, bra. Ta han då. Ta han. Bra. Har du på han? Nej, Jo, han är på. ja, men det är ingen 400 gram. Det vet man inte. Jo, jag tror jag har tappat han. Ja. Ja, då är det bara att lägga ut exakt på samma ställe. Exakt på samma ställe. Om du går bak lite. Ja, där ja. Exakt. Det där är ju typ mört. Ja. Där var mörtstimmet. Ser ni en massa små prickar där. Syns väldigt tydligt. Och så trycker jag på skärmen. Jag trycker på waypoint. Då kommer en waypoint upp på kartan. Nu positionerar jag mig. Och så är det bara damma ut feeden på det här. Så jag tar den. Och sen så tar jag mäsket. Och sen så ska jag krama i lite mäsk i den här. Så man fyller den så här. Så kommer det sakta lösa upp sig när den ligger på botten. Här är fisk till, kolla höger på sidescan. Känns det som, alltså, det är lite större fiskar. Det kan ju vara stor mört faktiskt. Ja, det där skulle lätt kunna vara stor mört. Där har jag en, där har jag en. Jag har en. Ja, det är en abborre. Nej! Ja, puls blev det i alla fall. Ja. Fin liten blåskimrande abborre. Hejdå! Ta en nu. Du kan ju det här. Det här är harrfiske. Ja, det där är hett. Nu har jag en. Nej! Han tog majsen. Nu börjar vi helt plötsligt hoppfullt för att jag la ut här. Och jag fick ganska omgående hugg. Ska vi se. Känns bra alltså. Ja, nu är han på. Oh, bra. Akta min lina. Nej, jag kan inte akta din lina. Nej, du får men sänka alltså, din lina. Jag menar att jag sitter fast. Det här är en godkänd mört. Ja. Hova! Ja. Vänta. Det här är en godkänd mört, tror jag. Är du med? Ja! Jag tror fan nästan gränsfall på godkänd alltså. Snyggt, vi hämtar hoven. Eller vågen. Jag körde en avklippt mask och så körde jag majs. Ett korn. Och så har jag mäskat lite grann innan. Men nu ska vi väga den här. Jag är gränsis. Jag tror han kan vara så här 1360 eller någonting. Eller alltså 360. Men vi får se. 430. 430. 430! Ja! Men det här kunde du, Holger. Det är fasiken. Vissa skills har man. 430 gram mört. Vi gjorde beslutet att vi... Ja, det var snabbt tänkt av dig, Mattias, måste jag säga. Fan, det var militär precision på den. Vi drar till utloppet direkt och skiter i båten. Och här är han. Här är han. Superfin. Släpp ut våken här. Nu ska vi få nya challengen. Mörten fångad och första utmaningen är därmed avklarad. Försprång för Rappala när vi nu öppnar upp en stor älvsträcka där gäddan står i fokus. Här gäller det att fylla på gårdagens skår med 3 stora gäddor samtidigt som jag ger lagen 3 nya utmaningar. De ska fånga en fisk från land, fånga en gädda med ögonbindel och fånga en gädda på 40 cm bete. Men som jag tidigare nämnt gäller det att vara taktisk och snabb. För när som helst kommer jag att dela ut nästa challenge. Nu ska vi dra direkt till älven. 40 cm bete, det bygger vi ihop, det är ingen fara. Vi kommer få fånga 3 stora gäddor och sen kör vi challengerna. För att nu har vi centimeter att hämta. Nu kör vi. Hörde du dem ropa innan där? Nej, gjorde de det? Ja, men du sa någonting tyst. Jag tyckte jag hörde det lät som en varg. Alltså det var ju något som ylade. Det lät så här. Så man kan se att vi har
fisk här längs botten. Det kommer att gå. Så. Där har jag. Ja. Den här är lite större. Vad det än är. Känns det väldigt abborrigt. Nej, det är stormött. Det är stormött. Fast det är inte kanske tillräckligt. Nej. Det är bara ligga kvar. Ja. Jag mäskar ut lite till. Ja. Men ska du ut och så lägger du ut så tar jag hand om mörten. Ja. Nej. Nej. Vad väger den, Tobbe? 370 gram. Ja, det var ju otroligt fin mört. 370 gram. Behöver växa till sig lite grann. Riktigt fin fisk. Men nu är de här. Så det är nog inte omöjligt. Ja, vi lägger ha superlim. Vi ska fixa 40 cm bete. Vi ska kolla om det finns en superlim i det här stället. Superglue. Superglue. Tack, ha det bra. Hej då. Samma. Superglue, Gorilla, Froshy. Nu kör vi. Där. Åh, nu. Det här är stort. Det här är stort. Åh. Kom igen, var en mört nu då. Åh. Kan det ens vara en mört? Ja, om det är en stor mört. Om det är en stor mört kan det vara det. Jag vågar inte ta den hårt bara. Ja, det är en abborre. Abborre igen. Men vi kör ju varannan nu så. Det är sjukt mycket fisk under oss. Ja. Vi har ju bara 0,17 tafs, väldigt tunn tafs när vi metar så. Vågar inte ta den för hårt. Riktigt fin. Grym puls, jag trodde att det var en stor mört. Men det var en stor abborre. Men det är bra att veta, vi vet ju aldrig vad nästa utmaning är. Låt den simma tillbaka. De står ju med huvudena mot strömmen här så då blir det ovansida. Ja, en soft Peto 22 med en soft Otus tail. Så kör vi en stor skruv i båda ändarna och borrar in den djupt i både tailen och kroppen och sen så en fjäderring mitt emellan. Oj. Ja. Det där tar de, Holger. Men det ska bli jäkligt intressant att se hur gången är på den här. Oj. Det här kommer de ju dräpa ju. Det var ju från 6 meter direkt upp på en meter liksom. Ja, helt sjukt. Jag tror ju den minut som det där börjar tappas. Ja. Det är den minuten man ska vara här. Ja. Då är det ju liksom. För då kommer allting bara sättas fart. Yes. Jävlar, det var en direkt. Där var den direkt. Nedsläppet. Han är inte ens landa. Nu kör vi. Nu. Nej, det är gräs. Fan. Ja, är du med? Är du med? Det är en bra fisk. Jag kommer ändra i riktning på honom. Yes, gubben. 40 cm bete, första gäddan. Jag bommade en. Nedsläppet, gjorde neddrift, mändning precis när han kom över kanten och bara small det. Vi tar han tillbaka. Mustache shallow, 2 styckna tungsensvikter på 14 gram. Kasta upp på gräset, vi var uppe till kanten, small. Missade en i första kastet här. Men det funkar också att köra riktigt stort på de här. Shit vad kul, Jonte. 87 godkänd. Jättenice fish. Den här betyder att den är 5 cm till, så 92. Jamen. Sätter tillbaka den där och så fortsätter vi. Bra gubben. Men du, nu är frågan om, ska man byta till vanligt eller ska vi köra våra de här? Jag kör den här nu.
Så mycket tid jag la ner på den här. Nu kör jag. Alltså, Där har jag något igen. nu har Tobbe också Abborre. en liten abborre. Men den är inte tillräckligt stor, den är mindre än den förra. Så vi låter den simma tillbaka. Mäskat på rätt bra här nu genom att det kommer mycket fisk. Så mäskat till både lite majs och mäsk. Tror du man bara ska grinda på eller ska man byta stoppott sen? Ja, vi har ju fått 2 muttar. Det känns onödigt att byta, men vi har inte supermycket mäsk heller. Ja. Jag bara tänker, man vet ju aldrig om man kör runt lite. Kanske kommer någon, du vet, så här riktig baitball. Ja. Alltså de kanske inte går i riktiga baitballs, de där stora mörtarna. De stora muttarna brukar ju gå som i nästan så här abborrstim, du vet, nästan mattor liksom. Men jag vet inte hur många i en sån här sjö. Jag skulle inte förvåna mig om de går i väldigt stora stim också. Ja! Nej, jag gick lös! Sjukt. Hett. Jag kör ju så långt bete på grundvatten. Det gillar de inte riktigt. Men lång kast, 3 vevtag, smack i backen kan jag säga. Nu hade jag velat kasta något annat, för den där tog ju långt bak kan jag säga. Ja. Men han får en chans till på det här. Nu kastar jag lite snett, men vi ser. Ja, för fan. Vi skottar ju på med nästa challenge. En av challengerna var ju att köra en sån här lite halvkinky fånga en gädda i blindo. Så jag gör väl det, ja. Jag kör en Super Shadow Rap Glide. Och ska kasta precis det Mattias hade huggen nu då. Så får vi se då. Jag kan säga att hela livet försvann. Alla jävla senses. Bra. Det var ett bra kast. Nu ligger det precis där det börjar bli lite mörkare. Ja, nu sitter han! Jag med! Double up! Din är viktigare. Veva din, veva din. Nej, det är gräs. Okej. Är du med? Hot like fucking lava. That's why you fish a lava roach. Jag brände fisk på den här jättelånga. Så jag valde att gå på egentligen ursprungsriggningen på Soft Peter 22 och Musse Shallow. En lite större volym på den. 77 godkänd. Släpper tillbaka den här fort. Det gäller att smi medan det är hett. Oh! Välbehövligt regn för att kyla av överhettade Rappala som fullständigt kör över ABU Lowrance just nu. Kvar i sjön, där kämpar grabbarna fortfarande med murten och nu måste Erik plocka fram sina gamla specimen skills, annars kommer den här utmaningen vara helt körd. Då ska vi se. Då är här Team Rappala satt. Så vi gör det inte svårare än att gå till samma ställe. Sen är frågan, vi har en liten vass precis utanför. Men ja, inte mycket mäsk kvar tyvärr. Hörrni, ni får inte spola nu. Det här är nog den fetaste tävlingen vi har i hela serien av Challenge Channel. Ni kan vinna spön från de som tävlar och ett skådarbete gjort av Mangeboy, Trä, Mr. Clive. In och likea filmen och kommentera vad ni tycker om serien så är ni med i tävlingen och utlottningen om fantastiska priser. Kör hårt! Ja, jag fiskar en Soft Peter 22 med mustaschal och fotogrammare och nu har jag nog fan hittat var de står. Det är som en gräs och så blir det, ser man precis där gräset slutar blir det svarta hål. I de här hålen står de. Varenda gång nu jag har kastat där så har jag fått fisk. Ja! Är du med? In. Nej! Det är lugnt. In oven. Nummer 3. Bra. 76 approve. Nice. Det här var svårt alltså. Jag tror i efterhand så var det dumt att åka in med båten och ta upp. Men man trodde ju att det kanske kunde vara så att det var ett superställe där. Sen en annan sak som är otroligt svårt i det här metet är att fiska utan mäsk.
Vi mäskar ju där ute. Det var rätt val. Men nu har vi ju inget att mäska med. Så då har vi inget att locka in mörten med heller. Då är det svårt. Men det är ju bara att kämpa. Vad ska vi annars göra, Erik? Nej, det är bara... Där har jag. Är det mört? Ja, det är mört. Den ser stor ut. Ja, den är stor. Kom där. Kom där. Jajamän! Den där är 100%. Ja. Bra, Erik. Helt Mitt i buschen. sjukt. Ja, Ta ett snack sen. Jajamän. Bra jobbat, Erik. strax över 500 gram. Mött. Vi har kämpat, kastat samma ställe, haft något pill. Sen högg den. Nu är det dags att dra vidare. Så vi skyndar oss. Låter den simma tillbaka. Nu kör vi. Mötten är klar. Nu är det nästa uppdrag. Cool. Får vi se vad detta är. En riktigt fin mört, men fortfarande lång uppförsbacke för grabbarna. Som nu får exakt samma utmaningar som Rapala. Det är brådis för Team ABU Lawrence medan Rapala glider in på nästa hotspot. Du vet ju vad som bor på sån här ställen. Sätter ett sms till Tobbe som det står Game Over på. Nu går vi över snart till djupkanten där det är djup liksom. Shit, kolla här på baitsen. Det är så mycket baits. Stor gädda där. Ska jag ankra? Nej. Du vet det där med att de kommer före i tid. Det kan både vara bra och dåligt. Du vet, det är ju såklart att det är bra att ha mycket tid. Men det kan ju också vara att fan vi åker längst bort dit. Nu har vi tiden med oss. Alltså du vet. Ja. Så är det inte det som gäller. Ja, just nu så står vi på ett turbinutsläpp. Men det här är alltså tillhåll för jättestor fisk. Det är oftast väldigt mycket betesfisk. Och det är oftast väldigt stor fisk. Så oavsett om det är gädda, öring, vad än du fiskar, så är det sådana här ställen du ska hitta på. Så nu, det jag gör det är att jag fiskar i bakvattnet. Det är väldigt strömt. Låt den gå med strömmen, placera den på så sätt så att jag tror att den fiskar bra. Och sen är det bara att hålla i grejerna alltså. Nej men vi får inte så här stressa för mycket nu. Nu är vi här. Nu gör vi det. Det handlar ju bara om att få 3 riktigt bra gäddor. Jäklar, ser den där stora som gick upp i baitsen där som är på väg ur bild nu. Där! Jäklar! Det här är bättre fisk. Bromsa. Bra Erik. Bromsa. Bra Erik. Ja, för fasen. Håll spänn på bara. Ja. Är det på roach? Ja, Roach är så jäkla hett jag kommer här. Ja. Vi behöver en jäkla toad nu alltså. Vilket jävla hugg. Och bromsen. Det kändes bra direkt i början. Ja men det är säkert bra. Kanske 3D-fiske som gäller. Vad fin, vad fin. Så ja! Bra jobbat! Bra jobbat Erik. Nu jädrar. Nu är vi på gång. Jag ankrar. Jajamän. Du, jag tror att vi ska switcha om och köra big baits. Jag vill ha en tång. Ja, men det kommer. Jag ska bara ta upp mitt drag. Här Erik. Alltså 105 centimeter efter typ en kvarts fiske på line through roach. Den är riktigt arg. Så vi ska låta den simma tillbaka och ta en till. Grymt Erik. Ja, fy fan vad skönt. Nu går vi in i 4D-världen här. Ja. Välkommen tillbaka och en helt okej start på gäddfisket. Det går fort i challenge och den här fina gäddan gör att grabbarna tar upp jakten ordentligt på Rapala. Vi
Vi kommer drifta av med vinden en ås som ligger mitt i älven kan man säga. Det går upp och så på båda sidorna av åsen så är det väldigt fint gräs, alltså blandat gräs. Både bladnate och, ja vad kallar vi det? Spagettigräs. Jävla ålgräs liksom. Ålgräs. Och det är ganska djupt utanför. Riktigt hett känns det som. För hoppas vi får snabba svar här. Då kan det nog hända vad som helst. Jag var i gräs här ja. Såg du fisken? Nej, var den stor eller? Var den stor? Stanna här. Ja, den var helt okej. Ja, men då tryck i raptorerna så slipper vi skrämma honom. Eller ska jag trycka ankring tycker du med elmotorn? Jag tror kan få en hur stor gädda som helst där. Så jäkla coolt alltså. Han står ju bara här och vill döda saker, så är det. Jäkla gött att få lite medvind. Ja, Men där är ju liksom, den är värd mycket. där är värd hur mycket som helst. Lassar vi in en 101 till sen, då blir de stressade. Vi har inte kollat, de kanske har lassat in någonting nu med. Ja, de hade inte lastat in något när jag rapporterade i alla fall. Men de kan ha dålig mottagning, man vet aldrig. Och gädda efter. Och fin gädda efter. Oh. Det här var typ en... 90. Vad sa du? Vart är den? Den är under båten här. Den är här. Den står där. Coolt. Kanske blir bara djupare. Vi ska se. Ja, en 105. Är det så? Ja. Ja, nu börjar de bli het. Nu är vi i en väldigt stor älv och vi fiskar kan man säga ett område där det är ett biflöde som rinner ut i den här älven. Och strömmen den blir lite växlande kan man säga. Att det blir både ganska strömmande partier, det blir nästan stillastående partier. Blandat med djupare höljor, grunda bankar, gräsbäddar. Ja, ni förstår ju själva. Det är ett område rikt på olika typer av miljöer. Och här trivs ju väldigt mycket olika fiskarter förmodligen. Och även gäddorna som hittar väldigt bra sångplatser. Så att det gäller att ligga i de här lite lugnare partierna här. Och då kratta av det här metodiskt. Och vi försöker ju locka dem med riktigt stora drag. Det är det vi tror att man kan få igång de riktiga monstren på här. Ja. Yes! Nice! Körde lite hedlig McPike här. Ska bara lägga i ankringen. Körde ju en riktig hedlig klassiker. Den heter Miltona Walleye, den här McPiken, och är guldfärgad. Godkänd? Godkänd. Ja. Cut to commercial. Härligt! 77 centimeter. Vi är med i gamet. Vi har 2 fiskar på protokollet. Vi vet inte hur det går för Rappala, men jag känner att vi är på gång, Erik. Jag har en. Bra Tobbe! Nice. Fullt blad. Gäddor, de kan ju både vara tjocka och smala. Det här tillhör den smala sorten. 78 centimeter, så att det här känns ju otroligt bra. Alltså jag kände att det var så motigt innan mörten kom. Innan Erik tog mörten. Och det är ju det som ändå är härligt i ett lag. Man har ju stunder när man är stark, man har stunder när man är svag. Och då är det viktigt att när man själv är svag, att någon kan dra en. Och det tycker jag, det gjorde ju Erik här med den här mörten. Alltså det var en heroisk insats skulle jag säga. Det var Medal of Honor liksom på den. Det var otroligt.
Jag har ingen annan plan i alla fall. Det här kändes ju som att det är nu det händer. Ja, definitivt. Och att det här inte levererar, det är helt sinnes. Ja, verkligen. Och som du säger, fisken är verkligen inte här. Nej, den är inte här. Så det är lika bra vi bara ger upp det här nu och så åker vi runt. McPike, den har ju stått för mängden idag. 2 stycken. Roach, den har stått för storleken. Det är en perfekt kombo. Nej, men jag tror ju verkligen det är så det är. Det är så sjukt mycket större chans vi får en stor gädda på den där än på en McPike. Tycker du vi ska hämta? Bra. Bättre? Ja. Bra, Erik. Eller bättre, men den är uppgradering. Den sitter dåligt. Men den kommer här nu. Yes! Snyggt! Bra. Du, det skulle kunna varit den där kanske. Ja. Man vet aldrig. Bra, Erik. Yes. Det var ett väldigt Mr. petigt hugg. Roach. Och han satt riktigt dåligt. Så. Du är Mr. Roach idag du, Erik. Ja. Du metar både roach och du fiskar med roach. Uppgradering måste det vara. Ja, det där är klockren uppgradering. Ta Det är en mätaren lite jättefin snabbt. gädda. Ja. Fy fan vad gött. 91 centimeter på roachen igen. Vi är heta nu. Så nu får Rapala passa sig. Släppa tillbaka den. Tobbe hade en 90 plus. Ja, det där är bra. Den där är bra. Snyggt. Vilket hugg! Ja, Vilket! snyggt. Den är bra. Bra Tobbe. Det är bara McPike! säga om det är någonting att du vill ha mig på. Eller att jag ska fiska med. Stå där, stå. Ja, jag står här. Han kommer som en projektil in här. Vänta. Ja. Nej! Nej! Det var nära. Alltså hade den inte vänt sig om där. Ja. Ja, man kan inte få upp alla. Jädrar, det där var ju 90 plus. Ja, det var det. Det där var synd. Trots den brända fisken har ABU Lowrance gjort det nästan omöjliga och gått om Rapala. Och det med råge. Just nu hela 21 centimeter före. Ja, i horisonten där borta så ser vi Mr. Holgis och Jonte. Kommer i full fart. Uppstressade. Bättre. Ja, vad fan. Är du med? Eller? Lite eller kanske. Kanske. Ja, Du, den där stod ju i spenaten. ja, Det kan bli så, Holger, att det blir en battle här nere så kan det bli. resten av tiden. Det är kanske ingen upgrade, men... Nej, det är det inte. Va? Nej. Ja, han får gå tillbaks. De är ju här, de är ju aktiva i det här området. Så länge vi har aktivitet så får vi se. Det får bli några timmar här åtminstone. Nej, några timmar Nälfors, det blir det inte, snarare minuter. Jag har helt andra planer för er. Nu har vi fått ett meddelande i chatten, Holger. Ja, ska jag bara Nu vill vi kolla. Det är Ja. från Challenge Unknown. Det är med Erik. Det här är en tough one. Okej hörni, er största utmaning idag står framför er. Med hjälp av takbåt eller via land ska ni fånga en abborre på över 40 centimeter. Då får ni 30 centimeter extra på ert slutresultat. Och ni har 2 sjöar att välja mellan. Självklart får ni fortsätta fiska gädda i sjöarna. Och ni får absolut fortsätta med era utmaningar.
Ni kan också välja att stanna kvar där ni är. Men abborren måste komma upp i någon av de 2 sjöarna jag skickar. Och den här utmaningen, men den börjar nu. Ta elmotorn, Erik. Ja. Vänta, jag måste bara... Så då antingen då så nöter vi på gädda som just nu är ganska dött. Ja. Eller så åker vi och får en 40 cm borre. Ja. Då får vi 30% eller 30 cm till. Ja. Hej grabbar. Sätt er. Sätt er, det var ett klart beslut från Tobbe. gör vi, Tobbe? Vi ska fånga en abborre och få 30 cm till och spika igen kistan. Eller hur, Erik? Jajamän. Så då är det egentligen bara att dra. Vilken ska vi ta då? Jag vet inte, vi får kolla det i bilen. Det viktigaste nu är bara att åka till rampen. Fort som fan. De drar. De gör samma. Nej, de kommer komma. Okej, teamen har nu 2 sjöar att gå på. Sjö nummer 1 är betydligt större och långgrund med flera inlopp som skapar ett stort deltaområde med mycket stubbvass. Sjö nummer 2 är mindre, djupare och stenigare, men med det sagt kanske lättare att hitta abborren på. Vi är på gång, vi ska traila upp. Vi ska byta bilar, vi ska rigga om, vi ska åka och fiska abborre med chans på stor gädda. Jag är taggad. Ja, alltså det viktigaste för oss nu, det är ju att ta abborren. Alltså vi måste ju gå 100% på abborren. Ja, absolut. Så. Ja, nej, vi ska ju fan göra allt för att det här ska gå i hand. Så här är det. Det är ju görbart, fortfarande görbart. Vi har en riktigt cool sjö här med världens finaste delta och så är det en jättefin å som rinner in. Jag tror att det är flera åar som rinner in. Och igår på gäddan, då var det ju extremt hett att ligga i åmynningen. Ja. Och våran plan tycker jag tycker vi ska gå 100% på 40 cm abborre. Ja. Sen ska vi gå 100% på uppgradera sista gäddan. Ja, men exakt. Det skulle... Ja, jag tycker vi tar den här. Ja, men precis. Det är en bit att ro i kanalen. Teamen väljer samma sjö men helt olika strategier. AB och Lawrence de tar takbåten i sikte mot deltaområdet i sjöns norra delar. Rapala gör istället tvärtom och väljer landfiske i de södra delarna bland utlopp, strömsträckor och stubbvass. Ja. Ska jag springa dit och kolla eller? Innan vi tar med oss några grejer. Vi gör det. Ja, det är... Det är ju grunt, men det är ju bakvatten alltså. Vi gör några kast där tror jag. Vi gör det, vi går upp och hämtar Jonte. Jag ska bara se hur det ser ut där uppe. Så. Abborrjökbit. Ja. Det kan väl vara stekhett. Årorna. De ligger här nere. Bra. Har vi papper? Va? Har vi papper här? Nej, jag har lite här men jag tänkte också skita. Gå och skit då. Har Mackan? Vad ska du köra för bete? Jag vet inte, jag har inte tänkt så långt. Jag kan ta den här då, det är en grundgående. Från mörtmete till gäddfiske till abborrfiske med här tänkte vi också ta en 5 cm bonus och få en typ harr eller någonting, en öring kanske. I bästa fall får vi en abborre som är över 40. Japp. Är du med? Ja, här. Bra gubben. Fisk från land. En challenge avklarad. Den 3:e challengen idag.
Och som vanligt så är det så, de här små rappalarna fångar de här snygga fiskarna. Att fiska strömt vatten, då krävs det att wobblen är faktiskt i perfektion. Annars så simmar inte riktigt, den wobblar och snurrar. 99,9% av alla rappalas går rätt, för de handtestar sin tank innan vi paketerar dem och skickar ut dem. Det är ett förtroende för mig och det borde vara ett förtroende för er, eller åt er. Du då Jonte? Ja, jag sitter fast. Ska vi åka upp och försöka få någon abborre? Ska vi göra något kast till? Ja, men alltså det känns ju stekhett. Det blåser jävligt. Det är en fin sjö. Men väldigt fint. All vass här. Vi har en liten potta i vassen här framför oss. Alltså det är ju alltid när man byter sjö liksom. Man måste ju homa in. Men absolut, det ser ju fint ut liksom. Så det går nog abborre här, det tror jag. Och stor gädda, 100%. Det gäller bara att vi kommer på hur man tar dem. Men jag ser ju här, det är vass. Det är schyssta vassruggar. Det är någon sorts vassö där ute. Det känns spännande tycker jag. Vi kommer få abborre i de här vassarna tror jag. Tror du det? Ja. Ja, här är nate och allting. Va? Det är nate och allting här. Jag vill ha offset vad? Major eller Kickman. Lilla. Nu ska vi köra lite abborre. Kommer till en glesvass med fina bädd här och sånt där. Jag valde som första bete en Dex chatterbait med en ljus trailer. Jag älskar att fiska chatterbait. Det är fortfarande relativt varmt i vattnet. Det funkar både på gädda och abborre. Och särskilt där det är mycket vegetation. Försöker fiska den rätt monotont med korta stopp. Och sen bara små twitcha hem den. Jag har fisk. Borre? Jag vet inte. Tappar jag. Eller? Sitter den kvar bara massa skit. Det är en borre. Nice. Snyggt. Det är en borre. Nu tar vi en till. Bra Erik. Det här brukar jag abborrarna gilla. Verkligen. Fisk! Fisk! Japp. Nej, jag tappade han! Nej, jag har han! Nej, jag tappade han, Holger! Jag tappade han! Vad var det för några? Borre! 100% abborre! Alltså helt sjukt. Fick alltså en bra jäkla smäll. Det var inte minsta abborren. Sen om den är 40, ja det vet jag inte. Men det är abborre här. Offset-riggad Kickman. Shit. Jag har en. Bra. Bättre? Lite bättre. Nej! Tappar den också. Tappar han? De är här. Du körde jigg? Ja. Fan. Ja, nu sitter den bättre. Mycket bättre. Oj. Det här är en stor borre. Är du med? Jag är med gubben, jag är med. Han är borta där. Är du med? Ja! Gränsis. Shit. Ta den där. Nej, den är 40. Ja, den är kanske det. Det är inte Det så. är helt sjukt. Det är helt sjukt. Han har inhalerat Kickmanen. Den är gränsis alltså. Kolla här. Vad vacker abborre alltså. Shit vad kul. De är här. Men 37. Ja. Jättefin 37. Jakten fortsätter. Jag släpper tillbaka den här på en gång, för de är här. Nu, nästa kast kan det hända liksom, grabbar och tjejer. Ja, jag ska säga pulsen är 174. Adrenalinet, jag vet inte hur man mäter det, men jag kan säga att det är kraftigt påslag just nu. Nu sitter den bättre igen. Ja. Oj, den här är tyngre. Den här är tyngre, Jonte. Ja. Den här är tyngre. Är du med? Nej. Den här är tyngre. Det där är en 40. Det där är en 40.
Det där är, jag tror det. Nej. Jo. Nej. Om den andra var 37. Nej, Jo. Ja, jag hoppas alltså. Jag hoppas. Jo. 2 kast på raken. Den här är lite... Alltså den är inte lika knubbig som den andra. Men den är längre. Betydligt längre. Ja, den här är 40. Nej. 38. Jag var nästan säker på att den var 40. Men kom igen Jonte, nu kör vi. Här i den här delen av vassen är det 20-30 cm djupare. I den här vassen? Alltså en längre upp. Intressant. 1,2, 1,3 nu. Jag ser. Där. Jag har något större. En gädda tror jag det är, men... Nej! Jag vet inte vad det där var. Jag tror det var en gädda för den skakade inte alls, men... Ska vi ankra eller? Jag slänger det. Ja. Alltså skitskumt det där, för jag hade inte ett enda skak i spöt. Nej. Inget drivmärke i tafsen. Bitmärke i jiggen där. Där. Bra. Nej. Jo då, en liten nu. Nej, jag ser inget. Ja, lite större. Nej, inte 40 va? Men den är inte 40 i alla fall. Nice. Nej, jag hade den. Nej. Nu du. Har du hoven? Ja, jag är med här gubben. Det här är en stor. Det här är riktigt stor. Är du med? Där har vi den. Där har han. Där är Där 40. tror jag. Det där är 40. Det där är 40. Där har vi den. Ja, om den där är inte 40 så är det helt jävla sjukt. Ja, Lite nära. nej det där är 40. Det måste vara 40. Nej, det måste inte vara 40, men det är nog 40. Den här är... Oh, shit! Har du han? Nej! Jag Tappade han? tappade han på 5 inch. Ja, de är här. På 5 inch. Är du med? Nej. Ja, 39. Den tredje fisken över 38, en 39, 1 centimeter kort. Men de stora här, Jonte hade ett sånt jättehugg på en 5-tums Kickman. Jag hade den här, nu tror jag ett stim med stora abborre som är här. Så nu gäller det bara att försöka ta dem medan de är kvar. Jävlar. Jo, nu har jag den. Holger, hoven! Ja! Den är riktigt nära. Vänta. Den kan vara bra. Jag tar den här. Ja! Boom! Alltså den där är nära. Den där är nära. Den där är... Jag tror det. Den kan vara 40. Ja, den kan vara 40. Åh shit, vad fin. Uff. Bra jobbat. Offset-riggad Kickman i, alltså bara finessa, bara boom! Ja. Den är nog. Vi måste möta den. Ja. Ja men herregud. Ja shit, alltså jag drog ett kast i vassen och jag kände liksom aldrig huggen, men så bara sög han in hela Kickman offset-riggad och sen vart det tyngd bakom. Här. Där. Den är 41. Där. 41. Där. 41 godkänd. Ladies and gentlemen. 41 centimeter fjällabborre gubben. Ja. På Ja, the Kickman. 30 centimeter extra på totalen. Det är så bra. Ja, alltså oavsett hur det går. Alltså vi har haft så jävla vansinnigt sjuka dagar. Sjuka dagar. Det här är bland det sjukaste jag varit med om. Titta på fisken. Yes! Den här abborren har de verkligen krigat för. Med blodsmak i mun har rapparna än en gång tagit ledningen. Imponerande. Nu är det återigen tiden för ABU Lawrence som är deras största utmaning. Ja. Svårt att säga vad det är för storlek. Den går väldigt... Är du med, Tobbe? Ja, den är inte tillräckligt stor.
Det är bra. Ska vi ankra oss här igen? Kan vi? Fiska jerkbait verkar de tycka om. Men som sagt, lite större behöver de vara. Så, men jag tror att det är någonting på spår. Vi bara driver. Nu drar jag på ett lynkhead. Ja. Där. Snyggt. Ja, det är fan största. Den är dock inte 40. Nej. Drog på ett sånt här linkhead, en liten sick vibe, liten snabbpaddlande jigg. Kasta ut. Och whips sa det. Han var en riktigt fin borre. Men fortfarande lite för liten. Men jag vet inte tusan vad man ska göra för att få dem. Vi får väl se. Kanske det här funkar. Gå ner lite saktare på botten och jigga. Kanske de är lite trötta idag bara. De börjar bli köldstela. Det här är livet! Mitt i vildmarken får gå och jaga gäddor. Pulsen är hög. Men det gör inget, som sagt. För det här är livet. Det här är en upplevelse. Och det är verkligen en utmaning också. Ja, det är det. Kanske. Snyggt Tobbe. Jag vet inte hur lång den är. Nej, den är inte 40. Nej, men det är nära. Riktigt fin abborre kom här. Bara låg i vassen och så nappade på. En liten sick vibe. Den här vackra abborren var dryga 3 centimeter för kort. Så vi släpper han. Ja, det är bara att köra. Vila kan vi göra när vi dör. Ja. Och det är nog ganska snart, det känns som. Så jävla grymt. Där var det djupt. Oj. Skjutit inte en gädda. Fattar inte. För utloppet är långt upp. Ja. Det är långt in i skogen då. Ja, men om vi inte går ner då? Men det är en kilometer. Ja, jo. Men jag tror inte vi hinner, det är det. Jag önskar vi gjorde det. Jag tror faktiskt inte vi gör det. Tyvärr. Det här är ju magiskt. Kolla, det är helt guld liksom ute. Ja, det är helt kolsvart bortåt. Och här är det Här är sista riktigt fint. kvällsljuset. Jag tror vi slår dem om vi tar abborren. Ja. Jag tror vi torskar om vi inte tar abborren. Nu. Den klunsar på bättre i alla fall, men nej, nu känns den inte lika stor. Nej. Jo då. Den är aldrig 40. Men den var bättre, lite bättre. Ja, hur mår vi? Ja, nu börjar energin ta slut alltså. Terrängen blir bara sämre och sämre. Det är virde i brösthöjd, det är blött, det är sankt. Och det är svårt att komma ut dit vi vill för att det är för mjukt på botten. Vad är det för jävla träsk? Alltså du vet, framöver det är typ ogång, det är alltså nästan ogåbart liksom. Ska du hänka på lite till? Nej. Ni har varit helt sjukt grymma ute i vildmarken. Ni har kämpat med näbbar och klor. Men det är ett team i vanlig ordning som har vunnit. Det är teamet som kammar hem det här. Och får ta med sig hem den skinande paddeln är... Rapparna! Ja! Kom igen nu Jonte! Kom här! Kom igen! Ja, grattis boys! Tack! Åh, fy fan!
Härligt! Grattis gubbar! Bra jobbat! Tackar, detsamma! Alltså, vi säger så här. Vi har sagt det tidigare idag. Oavsett, ärligt talat, oavsett hur det har gått. Alltså, alla 4, vi har kämpat så in i helvete. Ja, men efter dagens jävla vandring i lera till magen och vi står och skriker, jag blir så förbannad på den där jävla myren och jag bara, Jonte, lite till, kom igen nu, lite till. Det här var ett äventyr utan dess like. Och jag lovar er, alla ni som tar er an Challenge Unknown, ni vet inte vad som väntar.